Jürgen. You should have directed him, eh? Max, get that guitar. Är det någon som heter Maria i publiken? Är det någon som heter Linda i publiken? Är det någon som heter Johannes i publiken? Är det någon som heter Jörgen i publiken? Är det någon som heter Fjodor i publiken? Vet du inte Fjodor?